En gång jag släpper den foten upp så börjar jag kolla för att sätta ner skriften här. Den skriften ska sättas ner där borta. Så jag måste falla över dit. Det måste jag börja med redan när jag lyfter foten. Så vi ska fortsätta och glida. Vi får lyfta foten här. Recovery. Ska vi glida i den positionen här. Jätteviktigt att vi glider i den positionen. Nu pekar vi balansen, vi söker vekten, att vi är i rätt position. Till vi ska...